Och söker runt så mycket som möjligt. Drifting numera ligger under Svenska Bilsportförbundet som en sport. Organiserad och uppstyrd där också. Det är därför det numera går och gå på kurser i det hela också. Efter att showen är klar här så kommer ni vara välkomna in och titta på bilarna. Prata med killarna, få autografer, prata med FMX-killarna också. Och så bjuder Rockstar på energidricka här inne och så har de tröjor, kläder och lite annat som man kan köpa med sig. Men framförallt får du träffa killarna och titta på maskinerna när vi så småningom efter showen släpper in er. En sista repa kommer killarna in. Det blir lite kortare show grund av den här blåsten. Han är nere och söker garageväggen på den bandet. För att se vad han kan lägga en blå repa på. Jag har avrått från. Jag tror inte Elvi uppskattar blå BMW-lack på garageväggen. Jätteledsna för att den här blåsten har förstört FMX-uppvisningen. Vi kan inte göra det. Frog och Flapster finns här inne om vi vill prata med dem mera. Men just nu så går det inte att hoppa. Vi hoppas att det ska gå att göra det vid 14.30.